Jan Björklund, på partirådet idag så föreslår du en satsning på 1 miljard kronor till nya lärlingsanställningar. Ja, vi har ju en hög ungdomsarbetslöshet i Sverige. Och det beror rätt mycket på att vi har så lite lärlingsutbildning i vår gymnasieskola. Vi har nu några tusen som den här regeringen har tagit initiativ till. Men jag tror att för många ungdomar som är skoltrötta, som inte vill gå vidare till universitetet, så skulle lärlingsutbildning vara ett väldigt bra alternativ. De går färdigt sin utbildning och de får jobb. Hur många anställningar räcker detta till? Vår bedömning är att det skulle kunna vara realistiskt inom några år att komma upp i 40 000 ungefär. Och det ska då jämföras med de närmare 8 000 vi har idag. Så det är ju en femdubbling. Och då betyder det att ungdomar som går på yrkesprogram på gymnasiet, det kan vara restaurangprogrammet eller byggnadsprogrammet eller omvårdnad eller så, att 2 dagar i veckan så är de i skolan och läser svenska, engelska, matte, och 3 dagar i veckan så är de ute på en arbetsplats och lär sig yrket där som lärling. Har någon anställningstrygghet i den här formen? Nej, de är ju elever i skolan, och lärlingskapet på en arbetsplats ska i framtiden kunna kombineras med en anställning. Men det avgörs i så fall av arbetsgivarna och företagen och genom parterna själva, genom alla de regler och avtal vi har. Hur ska lönenivåerna se ut, tycker du? Om man är lärlingsanställd och är 17-18 år gammal, då är naturligtvis lönen låg. Men det är en fråga för parterna att komma fram till detta. Sen stiger ju lönen i kraft med att man blir äldre och att man blir fullärd. Men löner ska inte bestämmas av politiker, utan det bestäms av parterna genom avtal. Okej, tack så mycket.